Ja, våra sommargäster har ju då kommit till gården här nu för ett tag sedan. Och nu i detta avsnitt så ska vi ta och se till att de får en ny hage. Det är alltid spännande att se hur det kan gå. Ibland går det bra, ibland går det mindre bra. Så vi får väl se hur det ska gå idag. Kika vidare vet jag. Ja, vi ska ta och flytta lite djur nu. Och så har jag gått i ena hagen och då sen ska de vidare till andra ju. Då ska vi sätta upp lite band här mellan. När de ska gå mellan hagarna. Vi får se. Maken och dottern tar och hämtar badkaren nu. De får flyttas. Så, ja. Badkaren ska på plats. De flyttas mellan hagarna. Heja, heja! Det är kapplöpning i byn. Oh yeah! Kom då kossorna! Ska sommargästerna få nytt bete. Hit ska ni! Och så sket hon rätt på vägen. Tror nog mer att de är sugna på det här långa gräset egentligen. Ja, kom! Kom då! Ja! Kom! Här är det välbetat nu. Snyggt. Kommer ni tjejerna? Nej, vi kan bli bort nu. Vi kan hit då. Jag kan ni ropa på dem? Kom! Kom då kossorna! Kom då kossorna! Åh, vad duktiga! Så duktiga! Bra jobbat! Vad gör ni här då? Firar vi med en glass. Njuter av livet. Det kan man säga. Gick det bra att flytta kossorna? Det funkar fint. Ja, det var några som tyckte att gräset kanske inte var grönare på andra sidan, men det var det faktiskt idag. Och det insåg de sen ju. Ja. Det var bra. Vad har ni tänkt göra sen? Vi ska få vatten. Vi ska koppla traktor och släp och fylla på vatten. 4 badkar har vi. Kul! En traktor, en kärra, 2 tankar, 4 badkar. Det är nice. Oh yeah.
Då var kärran kopplad. Ja men. Dödgrävarkärran. Ja. Den har gått på en kyrkogård tidigare, den här kärran. Mm. Tagit hand om många, kanske inte själar, men jorden som ska Precis. vara där i marken. En fin liten kärra med sidtipp är det. Mm. Det är den största tippande vagnen vi har. För den är väl en kärran. Det är Ja, den här är ändå... den har sväng i framhjulen liksom. Mm. Den här är inte alltid så smidig när man ska backa. Nej. Den är jättejobbig. Ja, Den kan prova tålamodet. det kan den. Får man åka med? Ja men. Den vill inte åka Volvo BM. Precis. Precis. Man blir lite sugen på att bada. Ja, det är väldigt fint ut. Mm. Bygga en brygga, ska jag hoppa i den? Ja, men det gör vi inte ikväll. Nej. Perfekt. Ja. Oh yeah. Så gött. Fina rabarber här ju. Så tänker jag skulle ta in lite och göra något gött. Och sen kan man se här att våran lilla vinranka har överlevt vintern. Det trodde jag faktiskt inte. Med tanke på att det var väldigt kyligt. Men det är kul. Hoppas att den ska kunna trivas här. Växa sig frodig. Kolla så gött. Så lyxigt det känns som sånt här eget. Kolla! Så himla lyxigt med rabarber. Se vad det ska bli för gott nu. Jag tänker rabarberchattning är ett måste. I alla fall. Jag är väldigt sugen på rabarbermarmelad. Så ja, vi får se vad det blir. Har du någon grej som du brukar göra som är liksom ett måste när det kommer till rabarber? Kanske något bra recept att dela med dig av också. Skriv gärna en kommentar här nedan. Tänk om man hade haft doft-tv. Det hade varit fantastiskt i vissa lägen. Som nu. Ja, det gick ju fint att byta hage för djuren där. Tack så jättemycket för att du har tittat. Ha nu en riktigt fin vecka. Så ses vi nästa gång hoppas vi. Hej då!